Ja. Jag trodde jag skulle få filma en skänkelvikning. Lägg en volt där då. Bra. Fin tjej. Bra. Oj, den var ju enkel. Den var jättefin. Den går att unna för min tänkelvärld. Ja. Den känslan vill man ju ha andra varvet också förstås. Duktig tjej. Ja, den såg väldigt enkel ut. Ska jag öva? Ja. Bra. Där är bra ingång. Bra. Det är som jag sa, hon är lite ofokuserad idag. Inte så konstigt heller, men hon är ändå fin. Lång och fin. Ska du prova att göra en bebis öppen också? Eller vad hade du för plan? Jaha. Som inte hjälper till just då. Bakom min rygg? Ja, precis. Du får säga till om jag ska distra... Jag jobbar en cyklist. Ja, okej. Bra. Bra. Ja, var första gången va? Ja. Ska du göra en till där nere? Så får jag bättre vinkel. Fin tjej. Bra. Jättefin. Behöver inte göra mer. Fantastiskt. Det räcker. Byt varv. Den var ju jättefin. Ja, som sagt, vill jag öva. Ja. Jag skulle gissa att det är svårare det andra varvet då. Ja, det kommer nog. Bra. Om något väldigt lugn i munnen i alla fall. Ja, hon ser jättefin ut. Där fick du manke också. Ja. Där kom det. Duktig tjej. Oj, vad duktig. Ja, det är ju här hon tittar lite efter sina kompisar, men det måste man väl få göra. Känner att du är ganska avslappnad i den vridningen. Och så ända ut till spåret är nog lättast. Bra. Ja. Ja. Om du vänder tillbaka. Okay. Och så gör du en till. Hon gick in med något steg där. Se till att du har vikten till vänster. Eller att du sitter rakt, rättare sagt. Bra. Och tänk dig att du ska följa spåret.
Så vinglar hon in så driv på med innerskänken framåt. Så att hon inte vinglar iväg. Så du ska följa spåret. Där ja. Super. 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 Duktig. Duktig. Det tycker jag var ett bra försök. Ja, det var det. Det kan räcka det. Det var det.